Ja, brorsan kan skriva. Var den här rolig? Ja. Det är lika så. Ja, här gör det. Nej, så här. Jag vill ha så här. Du vill ha den så? Jag vill se en kallare på. Kommer du ihåg, Mia, att vi har ett kort? Den då? När du står Det var en fel hål. När Det blir Erik bra. skriver ett vykort. Det är sliter. Och då har han precis gått ut ettan. Va? Ja, jag tror jag vet vilket kort. Ja, och så var han 8 då. Och du Måste ha var varit, det måste ha varit. Det Sen var då? mycket. Vad är det han gör? Ja. Och då hade han lärt sig i första klass. Ja. Vad ska det bli av detta barn? Vad står det då? Så. Det ska stå på ett band. Titta.